Nu är vi på Idre hembygdsgård och jag ska träffa Sissi, eller vad heter du? Jag heter Cecilia Ingärdsdotter. Ja, och du är från Hemslöjdsföreningen i Idre, eller hur? Ja, jag har varit aktiv där i många år. Mm. Och lite speciellt intresserad av dräkt. Ja, det har blivit så. Ja, precis. Och vi ska prata om både Särna och Idres dräktskick, eller hur? Ja, det stämmer. Mm. Men berätta lite grann. Du sa till mig att Särna och Idre hade ett gemensamt dräktskick först. Ja, absolut. Det var kring 1927. Då rekonstruerade man eller konstruerade Särna Idre-dräkten. En del plagg från äldre förlager. Men då var det i alla fall gemensamt. Och då var det den här randiga kjolen bland annat. Röda strumpor. En väska med en öppen väska. En kjolsäck. Mm. Och broderier. Med broderier. Och en bindmössa. Mm. Så då hade både Särna och Idre den här som en gemensam dräkt? Ja, så var det. Mm. Men sen på, jag vet inte exakt vilka år, men jag kan tänka kring 50-60-talet så var det lite variationer. Då ville Särna ha en väska med låsbygel. Mm. Och det hade du en här, va, eller hur? Precis. Och det finns det en förlaga på Särna Gammelgård. Så många i Särna har idag den här väskan, men även den som vi hade gemensamt. Så man kan i princip välja vilken man tycker bäst om? Ja. Man kan antingen välja den här som har en ficka så här, Ja. eller också en sån som man kan öppna då, som har den här bygelkroken då, Ja. som man kan öppna. Så att det spelar ingen roll om man är från varken Särna eller Idre, så kan du bestämma vilket du... Ja, Idre brukar ju inte ha den med låsbygel. Idre har inte den, nej, de det har ser den man. öppna. Utan, ja, de har den öppna, men i Särna kan man välja. Ja, precis. Så. Och sen då i samband med det här, då valde Idre att ha blå strumpor istället för de röda då, som var gemensamt från början. Mm. Och då i början då så var det den här blåa färgen som är med turkos. För kvinna då? Kvinna, ja. Mm. Men sen har man övergått till att ha mörkblå. Men det är också olika. Mm. Det är ingenting som är fel. Nej, men man har inte röda. Nej, det är inte vanligt. Jag har inte sett det. Men Utan det är ju ingen katastrof, för det var ju det man gjorde då. Så vill man ha röda så tycker jag det kan vara okej. Mm. Du vet ju jag också att ni har hållit på med och jobbat väldigt mycket med dräkten, eller hur? Under senare tid. Det var kring 2012. Då hade vi ett dräktprojekt. Det var ett EU-projekt, ett LIDE-projekt. Och Idre Hemslöjdsförening var då projektägare. Mm. Och då jobbade vi under ett par års tid med att samla in material både från Särna och Idre. Mönster och broderi till väska och allt vad vi kom över. Och folk var jättehjälpsamma. Och utifrån det då så har vi sammanställt både historik och mönster och hur vi arbetade i den här boken då. Mm. Men nu finns det mönster också till samtliga plagg. Och då är det både kvinnoplagg och mansplagg, eller hur? Ja, som ni har jobbat med. Vi har jobbat med båda. Mm. Och mansdräkten är väldigt vacker tycker jag. Mm. Det är, Och den är gemensam för både Särna och den är Idre. gemensam. Ja, där finns det inga sådana detaljer som skiljer sig åt. Utan Nej. där har man samma både randningar i väst och också snitt på både rock och tröja. Ja, de är identiska. Mm. Men på mannen då är det ju mollskinsbyxor Mm. som vi använder idag. Och det är ett bomullstyg som ser ut som skinn, men man kan även ha äkta skinn. Mm. Och ljusa strumpor eller mörkblå strumpor, också valfritt. Det kan man välja vilken nyans som helst. Och en randig väst. Mm. Och sen en nattkappa, det är ju som en fuskkrage som är väldigt vackert broderad. Mm. Och den här
den här tröjan, jag vet inte om ni kallar den för tröja, man skulle ju kanske säga jacka med modernt språk. Ja, precis. Men man brukar ju kalla de här för tröjor i dräktsammanhang. Den har ju en väldigt speciell detalj här. Ja, den här udd eller knaggliga kanten. Ja. Är det något som ni fick in något plagg som hade någon sån här, eller fanns det någon uppteckning eller? Nej, det har jag inte sett någonstans. Nej. Var det kommer ifrån. Utan det var lite, så det vet vi inte så mycket om egentligen. Nej. Eller ni så mycket om det. Nej. Men mössan då, den är ju en klassisk mössa som fanns. Då köpte de i Röros, männen i gränsbygderna, både Härjedalen, Särna, Idre. Då skulle karlarna ha sig en sån här stickad luva. Ja, just det. Och det fanns olika färger beroende på om man var ungkarl eller gift eller så. Och sådana mössor, det ser vi ju i stora delar runt om i Dalarna, i Västerdalarna och i Österdalarna också. På vissa platser kallas de för norsk luva och topphätta och att det var en köpevara. Ja, och det var högsta mode. Och här är det ju så nära till gränsen också, så naturligtvis så har ju dräkten inspirerats säkert från tyger som kom via Norge, ska jag kunna tänka mig. Det är ju otroligt fina sådana här ylledammastyger. Ja, så har jag också tänkt liksom, att de allra vackraste tygerna, exklusivaste tygerna finns här. Ja. Men det har säkert kommit då från Norge eller från England när de är uppvävda en gång i tiden och sen via båt och häst och vagn till hit. Ja. Eller om man köpte det på marknader i Norge kanske, vi vet inte. Nej. Du, det är ju också någonting som skiljer sig lite åt. Här har vi ju ett vävt förkläde, men bakom dig så har ju den där kvinnan det vi kallar för katun, alltså ett tryckt bomullstyg. Ja, det stämmer. I den här boken då, där vi har historik om dräkten, då står det att när man då skapade den där kring 1927, då ville man ha ett hemvävt förkläde. Man hade inte någon riktig förlaga till något förkläde, utan det var någon dam här i Idre som komponerade ett förkläde då. Så det finns det ett par olika varianter av idag, och det använder både Särna och Idre, de här vävda förklädena. Men sen kanske var på 50-talet, då hittar man väl, eller fann på Dalarnas museum, ett katunförkläde. Så då lät de trycka upp det igen då. Och det är det här tryckta tyget. Men det är inte så många som använder det. Är det någon skillnad, skulle du säga, om man tänker att vissa dräktskick har ju lite skillnad på om det är till vardags och till högtider eller olika söndagar, men det är ingen sån, utan man kan använda både det tryckta och det vävda ungefär vid samma tillfällen. Det är inte så att man använder det tryckta om det är någon... Nej, det är inga sådana. Nej. Inte vad jag har hittat eller vi har kommit fram till sådana riktiga högtidsstunder. Utan man kan ha det vilket som som man tycker då. Men så nu har vi den här gröna tröjan. Och den kommer ifrån Särna. Den är lite speciellt skärning på. Den är lite mix av gammalt och nytt. Men det var i alla fall kyrkvärdarna i Särna som tyckte att det var kallt i kyrkan, för de hade dräkt då. Då ville de ha något värmande ytterplagg då. Så då skapade de den här gröna tröjan. Väldigt vacker. Lite så här sent 1800-talssnitt nästan på den. Men Cissi, eller Cecilia, vad betyder dräkten för dig då idag? När använder du den och vad betyder den för dig? Men personligen så är det väl dels någon slags identitet, tycker jag. Och att man kan känna sig festklädd. Så. Använder du den mycket? Nej, jag gör inte det. Men alltså vid speciella tillfällen jag tycker att det passar. Och så tycker jag det är viktigt att man känner sig bekväm i dräkten. Och det kan jag göra vid vissa tillfällen. Men samtidigt om det blir för stelt så känner man sig nästan utklädd. Och då känns det inte bra. Men vid rätt tillfälle då tycker jag att det känns jättebra. Här i byn då, eller i samhället här, eller med omnejd, används dräkten mycket?
Ser man både Särna och Idre-dräkten ofta? Ja, ofta, men det är väl klassiskt är ju vid midsommar. Ja. Och så är det väl säkert vid bröllop och någon begravning och festliga tillfällen. Mm. Och nu jag vet ju ert fina dräktarbete som ni har gjort och tagit fram mönster. Är det många som vill köpa? Ja, det är det. Mm. Och jag tycker att det märker att det har blivit ett uppsving på dräkter. Absolut efter de sista 10 åren så är det efterfrågan större och större. Även på mansdräkter är det rätt stor efterfrågan. Vad roligt. Och det är folk som kanske inte bor här i Särna Idre utan det är de som har rötter härifrån. Ja. Då får vi mejl om att min mormor eller min farfar var härifrån och nu vill de ha dräkt. Precis. Är det yngre eller är det äldre? Eller? Ja, det är nog både och det också. Det är både äldre och yngre där. Både äldre och yngre? Ja, inga superunga kanske. Men... Ja, vad roligt. Ja. Ja, det var jättekul. Ja, men alltså stort tack för att vi har fått komma hit från Dalarnas museum och intervjua dig om Särna och Idres dräktskick. Och om man vill läsa mer eller lära sig mer om dräkten, vart vänder man sig då? Då kan man kontakta Idre hemslöjdsförening. Det finns både mejl och telefon där. Så den här boken som sagt den säljer vi. Men annars så kan man bara kontakta oss så får man information. Och vi hjälper till att förmedla även begagnade dräktdelar. Så har vi kontakt till Särna som också är jätteduktig på att förmedla begagnat. Och även i Särna brukar det vara en dräktbytardag på sommaren. Ja. Så hon heter Maria Bäckman, den kvinnan Som har det. som har det. Ja. Och hon förmedlar också begagnade dräktdelar och hjälper till. Och vill man se de här fina dräkterna då får man ju komma hit då till Idre hembygdsgård. Ja, För då ni är kan man välkomna hit. Ja, då kan man komma och titta på de här fina dräkterna här på de här dockorna. Då får man höra av sig till antingen Idre hemslöjdsförening eller Idre hembygdsförening. För det är inte öppet här jämt men då kan man boka tid och få komma på besök. Bra, vad fint! Tack så mycket! Ja, tack!